Hela The Mount Reborn här och jag har Taylor och Mason sovandes här så de ska få sova medan jag gör den här filmen. Se om jag kan ta ut nappen utan att de vaknar. Vi ska bara se deras söta ansikten. Och de håller till och med hand, det är synd att säga, men de håller arm i alla fall. Så jag ska ge tillbaka dem där och hoppas att de sover vidare för filmen. Idag tänkte jag visa vad jag har med mig i deras skötväska. Och det här gäller då när jag bara har Taylor och Mason med mig. Eller i alla fall när jag bara har dem och inte Charlie eller Riley behöver ha någonting med sig. Annars så har jag något klädesplagg till Charlie också. Kanske något snacks, någonting liksom, typ morötter eller någonting. Om de skulle bli hungriga, Riley och Charlie. Ibland har jag med mig någonting till Riley också. Men de är ju större och behöver inte alltid ha liksom de här grejerna. Så min skötväska. Jag har egentligen flera stycken. Men jag har ingen så här officiell skötväska. Utan jag använder en rosa vanlig väska. Som egentligen bara har ett stort fack. Och sen har den, jag ska se om det går. Den har en två mindre fack där och en med dragkedja. Och jag tycker om den här för att den är liksom, ja men den är fin och så. Så den kommer jag att använda idag. Och så tänkte jag visa lite vad jag har i den. Och det är då grejer till tvillingarna och inte om jag har med mig Riley eller Charlie. Så jag tror att vi ska börja med att jag har med mig ett gäng blöjor. Nu har jag fyra här, men antalet beror på hur länge vi ska vara borta och vad vi ska göra. Så de här de räcker inte så lång tid om det skulle hända någonting. Men det var vad jag hade i väskan så jag bara behöll det. Sen har jag alltid med mig två flaskor av lite hygien. Skäl att de inte ska dricka ur samma flaska så har jag två med mig. Och till det så har jag också en vattenflaska, eller jag fyller upp vatten i den här. Och sen har jag även en burk som jag inte har med mig här nu. Den håller faktiskt på att diskas så jag kan inte ta fram den heller. Men så jag häller i vatten här och så har jag ersättning i burken. Så att jag enkelt kan göra flaskor till dem om det behövs. Kanske ska packa i lite här i också. Eller jag gör det slutet sen. Sen har jag den här lilla påsen. Med, jag har den alltid med mig ifall att. Det är ju mest om vi skulle vara borta en längre stund. Men den har lite tvål och lotion. Men jag tänker att det kan vara bra att ha ifall det skulle hända någonting. Så att de verkligen behöver tvätta av sig. Och det inte finns någonting så kan det vara bra att ha tvål. Om det skulle hända en olycka eller någonting med. Ja, ni förstår vad jag menar. Sen har jag tre olika leksaker med mig. Mest om det skulle vara väldigt ledset eller så. Så har de någonting som de kan titta på. Eller liksom, så de har de här. Som de kan skaka lite om de skulle vilja. Det låter lite kul tycker de. Och sen har de här som de kan kolla på. Gillar kaniner, hoppas jag. Sen har jag alltid en borste med mig. Och den lägger jag faktiskt i här i. Så jag ska lägga ner den snart. Jag ska visa allt sånt där sen. Även jag har alltid med mig servetter. För man vet aldrig om man kan behöva tvätta av någonting innan eller något. Eller om man skulle behöva byta väldigt många blöjor. Och de tvättlapparna tar slut eller något så har jag har alltid bara med mig en bunt. Det är bra att ha. Sen har vi tvättlappar. Och jag använder en gammal handduk som jag har klippt sönder till det. För att de är mjuka, för att den har använts och tvättats och så många gånger. Och jag använder bara med vatten så inte
ska vara några parfymer eller så som kan finnas i våtservetter. Sen har jag alltid med mig en filt. Det kan vara bra om det blir kallare än vad man tänker sig. Eller om man behöver byta blöja. Om det liksom inte, man känner inte för att lägga dem direkt på där man ska byta. Så kan det vara skönt att ha någonting och bara slänga över. Så den har jag också alltid med. Sen har vi extra strumpor. Nu hade jag 3 här. Om det blir kallt eller att de behöver byta outfit. Och det kommer till nästa här. Så jag har med mig en varsin outfit till dem. Om de skulle behöva byta. Om det skulle hända något. Så det är bara försiktighet. Men jag försöker ha med mig matchande outfits till dem också. Men oftast är det bara en som behöver byta och inte båda. Och då byter jag inte på båda. Men skulle jag bara ha med mig en uppsättningskläder, så skulle väl båda behöva det. Så jag har alltid med mig ett varsitt uppsättning av kläder. Och sen har jag min burk med nappar. Och det här är också extra om de inte skulle ha någon när vi går ut. Och jag skulle glömma eller om de skulle tappa den eller någonting. Så har de en extra, och då har jag den här burken att ha dem i. För enkelhetens skull. Och nu tänker jag packa den här väskan. Och då ska jag ställa upp det på stativet. Och snabbspola lite. Så ska ni få se hur jag gör när jag packar min väska till dem. Som ni ser så har jag vikt ihop kläderna. Och det är för att jag enkelt ska kunna bara dra upp dem, och då vet jag att det följer med en body och ett par byxor. Och så sparar det lite plats när de är ihopvikta så. Små saker såsom strumporna har jag en liten påse till, och det är för att man inte ska behöva leta i timmar efter dem. Och likadant så har jag papperna, tvålen och borsten här i, och det ska vara liksom, det är inte någonting jag använder varje gång vi är ute. Men man vet ju aldrig om det behövs, och då har jag allt i den här lilla väskan, så vet jag där vart jag har dem. Så när jag börjar med att packa så packar jag filten längst i, ner. Sen i stort sett så tar jag vad som behövs först eller så. Och den här behöver jag ju inte ha, så den får hamna ganska långt ner. Flaskan fyller jag självklart med vatten, men när jag bara vill visa så får den vara här. Napparna lägger jag i facket här, så har jag dem lättåtkomligt. Strumporna lägger jag också ner här nere. Längre ner. Ska se, jag kanske kan göra sådär. Sen tar vi outfitarna, kläderna alltså. Flaskorna på sidan här. Och jag lägger dem bredvid varandra så har jag dem på samma ställe. Vattenflaskan är här borta, men syns inte så bra. Sen har jag våtservetterna. Och till sist blöjorna, för det är där jag använder mest. Så, perfekt. Nu är skötväskan packad. Och vi vill tacka så mycket för att ni har kollat. Ha det så bra allihopa.